Luleåmon, tillbaks till hemstaden. När var du där för hockey senast? Ja, det var några år sedan. Det var nog 3 år sedan vi spelade mot Asplöven där när de var i Allsvenskan. Så var jag där och coachade. Så det ska bli kul. En fin arena. Tankar om att få åka dit med Frölunda nu? Ja, det känns jättespännande på något sätt att komma tillbaka där man började resan och få komma tillbaka hit och möta dem. Jag kommer aldrig glömma SM-finalen mellan Luleå och Frölunda 96. Då. Så det blir lite speciellt. Nu är man på andra sidan och jag har väl inte egentligen några känslor kvar överhuvudtaget för Luleå. Så att det ska bli förbaskat roligt att ge dem en riktig match där uppe. Är det fortfarande så att det kommer många vänner och så från Luleå som kommer sitta på läktaren och kolla? Ja, jag har 3 stycken som kommer att komma dit i alla fall som jag vet. Min bror och 2 till polare. Om man ska jämföra lite säsongsöppningen Frölunda kontra Luleå, vad kan man säga då om skillnaderna i lagen? Ja, jag tycker väl att Luleå har en otroligt stark defensiv och spelar jättesyniskt och alltid har 4 man med sig hemåt och ett otroligt defensivt starkt lag. Jag tycker att vi spelar lite mer med pucken än vad de gör. Det är väl största skillnaden jag kan se så här långt. Kommer det svåra bli då att tränga igenom och komma hela vägen in på mål? Ja, Luleå är ganska svår att skapa lägen. Det kommer bli en jättetajt match. Jag ska visa på ganska lite mål. Från ditt perspektiv, backsidan, vad måste ni se upp med deras forwards? Ja, vi måste vara snabbt ner till puck. De kommer 2 ganska snabbt och ligger på oss. Vi behöver spela oss ur tidigt eller våga hålla i den och dra på oss deras press och sen spela oss ur. Vi har egentligen 2 lägen. Sen har de inte hugg så kan de dra hem laget och det gäller att vi kan spela med pucken. Byta sida och komma med en jäkla fart där då. Då så, lycka till imorgon. Tack så mycket.